Hej alla och välkomna tillbaka. Tack. Ja, det har varit kaos sen förra videon då jag tvingade Jonna att rensa lite. Du har ju fått nästan äta upp en hel år med en hel burk. Nästan, ta en till. Så hon håller ju sig snäll för att jag matar henne med pepparkakor. Och jag kommer ju behöva köpa på såna här burkar, för det är ju bara en tidsfråga innan vi behöver börja i din garderob och göra om till barnrum, och då kommer vi också behöva kasta lite grejer. Det kommer gå åt väldigt många. Har du, alltså, är det därför du har rensat där ute? Så att du får plats med alla pepparkakor som kommer? Ja, det kommer komma en lastbil och backa in, och sen bara, alltså, 300-400 burkar såna här minst. Men idag ska vi faktiskt inte prata om dig. Attans. Attans, din lilla hoarder. Vet att du är en hoarder? Ja, men titta! Vad står det här på? Ingen får göra mig illa, ingen vuxen, ingen barn. Nej. Så du ger fan i att slå mig. Lägligt att den låg där. Men där ska vi inte prata om idag. Dina hoarderbeteenden. Men du är en hoarder. Det är där du. Ja. Utan idag ska vi försöka ta tag i föräldraskapet med barnen. Vi har ju, alltså, de är inne i någon fas, alltså det är bara trots. De vill inte sova, de vill inte äta, de vill inte lyssna, de vill inte städa, de vill bara bråka. Och de ska bara ha ha ha. Ha ha ha, ja. Det här, att inte kunna säga tack. Så idag så ska de få följa med oss och plocka skräp ute. Ja, men så att de känner att de gör saker som kanske inte bara är roligt. Ja, men och framförallt saker som behöver göras, eller att de fattar liksom varför man gör saker. De är igång och plockar igen. Så jag tänker att plocka skräp. Och sen får de följa med till affären, våra matlista vi gjorde. Och så tar vi pengar och deras sparbjus. Nej, utan att de får leta upp i affären och plocka ner i vagnen. Så vi går och berättar och ser hur de tar att vi ska gå och plocka skräp. Jag vet inte ens om det finns sånt skräp, alltså plocka. Men då letar vi. Nu är någon död där inne, kan jag säga. Nej, men alltså! Vart? Hon slår mig på benet! Han har bara på mig och saker! Och Labbe slår mig på benet! Men alltså, på riktigt! Han bet mig! På riktigt, lyssna på mig nu, båda två. Ni är syskon. Ni ska hjälpa och stötta varann. Ni vet att jag har ett syskon som jag inte ens pratar med idag, och jag tycker inte det är så roligt. Ni är syskon, vi håller ihop som en familj. Jag pratar ju så ofta om det, och det är jätteviktigt för mig, och jag vill att det ska vara viktigt för er också. Vi är en familj, vi biter inte varann, vi slår inte varann. Jag förstår att ni blir osams ibland, men inte att bita och slåss. Kan ni säga förlåt till varann? Förlåt! Ja, men kramas! Förlåt! Ni älskar ju varandra, eller hur? Förlåt! Nu ska vi gå in och prata, vi går till sängen. Ja. Vi går och pratar vad vi ska göra. Ner med benen, och sen sitter du vanligt, så ska jag berätta vad vi ska göra. Okej. Nu är det så här. Lyssnar du? Ja. Jag vill att ni båda jobbar på det här med att lyssna, för det funkar inte så bra. Och jag vet att ni är barn och liksom klarar kanske inte att fokusera så länge. Men jag tror att du klarar... Varför ser du ut som något från filmen Smile? Va? Jag vill att när ni blir större sen, ja, att ni verkligen har verktyg och klarar er själva och vara duktiga. Jag vill inte klara mig själv. Nej, men det kommer du behöva göra. Och då vill jag att ni ska känna så här: mamma och pappa lärde oss hur livet fungerar. Så vet ni vad vi ska göra idag? Nej. Vi ska gå till skogen och till lekparken där nere. Inte att leka, utan att leta efter skräp och slänga. Om folk har glömt saker. Folk kanske har kastat burkar i naturen som hundar kan skada sig på, eller katter. Eller plastgrejer som inte ska vara i naturen. Plast ska inte vara i naturen, eller hur? Nej, de ska verkligen inte vara i naturen. Nej, det ska ligga i soptunnan. Och sen efter det så ska vi åka till affären. Inte handla leksaker eller godis.
Utan då ska ni få hitta allt vi skrev på den här matlistan. Och igår så åt vi potatismos och falukorv. Så den är ju gjord. Men vi har ju fisken och kalasåsen och ärtorna. Vi har soppan, spaghetti och köttfärssås. Idag har en del. Tar vi soppan! Okej. Nej! Klä på er nu, för nu ska vi... Ja, vi får se om vi ens åker till affären. Vi kanske plockar skräp hela natten. Va? Ja, ta med lampor, pannlampor, så kan vi hålla på hela natten. Ja! Eller vänt. Perfekt. Gå ner och sen vänta. Går du och klä på dig ytterkläder. Du, jag är ledsen, men jag vet hur det funkar. Du fryser direkt. Och vi ska vara ute ganska länge, du klarar inte av det. Och sen ska vi till affären sen dessutom. Ja, det är bättre att du stannar hemma så går vi en kortispromenad sen istället. Okej? Okay? Är vi överens om det? Okej. Va? Jo, eller hur? Ja. Kan du få en skinka sen? Ja, det där är bra. Klä dig varmt. Det är riktigt kallt ute. Så, innan det... Det som är jobbigt när man ska göra såna här grejer med barnen är att det straffar sig själv. Du vet ju, jag är allergisk mot kyla på riktigt. Det är det värsta jag vet när det är kallt och mörkt. Och nu alltså... Klockan är inte ens 3 och solen går ner. Alltså det är inte konstigt att folk mår dåligt på vintern. Alltså men fan, på riktigt, vem vill ha det här? Välkommen till Sverige. Ja, fy fan. Vi lever det bästa livet nu, för Jonas bil är inlämnad på folering, så vi har bara min bil. Ja, gå eller åker bil? Vi åker bil. Vi hinner inte. Men alltså, det kommer ju ta jättelång tid. Om vi ska pappa, gå... Kör på med fingret. Vad sa du? Kör på med fingret. Nej, men kom och sätt i bilen. Om vi skulle gå så kommer det hinna bli mörkt. Det är så pass illa. Jag lovar, det kommer inte finnas något skräp och det kommer typ bli mörkt direkt och det kommer frysa så att de slipper det. Jag lovar alltså. Men hallå, de kan ju komma hem och städa hemma hos mig annars. Ja, det kan vi göra i någon video på riktigt. Så kan de få komma hem och storstäda oss där. Ja, det kan behövas. Mamma, jag drog handbagage. Jag sa ju det, bonad på bonad är det nya. Snyggt. Baby, this was a very, very bad idea. Vad sa jag då? Det här verkar vara en väldigt dålig idé. Alltså att du och jag måste liksom gå en språkkurs och lära oss ett nytt språk. Du måste prata spanska, fast jag kan ändå spanska. Krachula, lachula, itulala, jag vet vad du säger. This is gonna be very, very cold. I'm gonna freeze like hell. Yes. Det här kommer bli väldigt, väldigt coolt. Jag kommer frysa som eld. Ja, det var nästan faktiskt. Är ni redo att rädda naturen? Ja. Nu ska vi göra Greta Thunbergs håll. Kan hon öppna till mig? Jag är så taggad på att göra underverk för miljön. Öppnar inte till mig? Men jag kan inte hålla 2 stycken samtidigt. Då får jag ju öppna en för. Jag är som mamma. Jag ser faktiskt massa skräp här. Det gör inte jag. Varsågod. Här har jag hittat något. Hopp, hopp, hopp. Oj, nej. Ta inte den där. Ta inte den. Nej, nej, nej. Barnen, vi tar den. Ja, pappa tar upp den. Den ska vi inte ta i. Nej, och inte den som ligger bredvid här heller. Är det något som ligger bredvid mig? Ja, samma. Ja, men jag kan kassa där. Ska du, men det är skitäckligt att det ligger kvar. Är det ditt eller? Nej, det är inte mitt. Nej. Vad snackar de om? Nej. Pilla inte på den där. Gå bort därifrån. Det är det där är superblä. Det är det äckligaste av det äckligaste. Det äckligaste. Alltså det finns inget äckligare att ta på riktigt. Är det där kiss? Nej, det är ännu äckligare än kiss. Ja. Men det fanns faktiskt jättemycket fiskar. Men jag såg massa här. Ska vi gå där eller? Ja, absolut. Fast har inga handskar. Ja, det var en jättedum idé att jag faktiskt inte hade det. Alltså fan, det var verkligen jätteäckligt. Ja, det var jävla vidrigt. Även om den kanske inte används så fortfarande den var använd.
Där har vi skräp! Bra! Ja, ni är! Ha? Snyggt jobbat! Greta Thunberg, jag älskar er! Jesus. Glöm också. Inte det här, både Jesus och Sketus och Greta älskar er! Oj! Nej! Där! Ser du? Plastbunke! Den där ska inte vara i naturen, va? Nej! Det är inget äckligt i den, va? Så? Ja. Det är inte koppen som... Nej! Det var inget. Vi är grabbarna grus. Va? Hallå! Vi är grabbarna grus. Ja! Men kom då! Hej! Där är man och slåss. Vad ska man göra med burkar om man hittar det? Jag vet inte. Kastar man burkar eller åker man någonstans? Vad gör man? Man åker till pant. Pant, ja, bra! Vad händer när man pantar burkarna då? Man får pengar! Ja, klart man får pengar! Där, kasta den. Det är min påse. Ja, det är din påse här. Jag håller den åt dig. Jag kastar gräs! Det är inte kul, det är inte kul att sitta i armen på mig. Det är faktiskt taggbuske, hörrni. Ah! Du är ond. Hörrni, det är taggbuske. Ah, ska jag skratta åt dig då? Om du fastnar i taggbuske då. Där! Ja, där! Titta! Något ligger där borta. Spring! Vad kan det vara för något då? En bomb. En bomb? Nej, jag tror inte det. Ja, eller? Ja, de har gjort saker man inte ska göra. Vadå? De har blivit lite snurriga här, tror jag. Vad har hänt? Vad som har hänt? Jag tror att, vi tar det om några år. Nej, men kan inte. Pappa! De har lekt med saker man inte ska leka. Ja, de har lekt med saker man inte ska. Saker som är farligt att leka med. Ja! It's lustgas, va? Ja. Eller jag vet inte, men jag du kan ju mer om det där. Varför skulle jag kunna mer om det? Du ska. Nej, det är ju någonting man gör grädde med. Ja, men ja, precis. Men det är ju lustgas i. Cream deluxe står det på det. Ja, och det är ju lustgas i. Eller som lustgas i grädde. Men vadå, har ni gjort grädde ute i skogen? Ja, de har ätit grädde i skogen. Det där får man inte göra. Nej, det får aldrig någonsin göra. Jo, det får man om man har pannkakor. Ja, fast de hade inga pannkakor med sig. Det vet inte vi, nu kan vi sluta prata om den tuben. Hjälp mig! Jag sitter fast. Det är taggbuskar här, så går inte han. Det är snabbt karma för det. Hörrni, ska vi börja röra oss tillbaka så vi hinner handla också? Nej, inte. Men jag tycker ni har varit jätteduktiga. Där har vi skräp, där har vi skräp. Nej, stopp. Det var det de skulle ta. Men det var massa, och det är, alltså, ge mig en pinne. Det är taggbuskar här, så gå inte dit. Ska vi åka och handla nu innan det blir mörkt också? Nej. Nästa uppdrag. Nej, vi ska gå in längre in i skogen. Jag tror inte det. Det kommer bli mörkt när som. Någonting. Nej, då kommer vi inte se någonting. Vi har ingen ficklampa eller något med oss. Jo. Ja. En reflex. Ja, fast det hjälper inte. Reflexen lyser ju bara om någon lyser på reflexen. Jättebra jobbat på riktigt. Jättebra, hörni. Inget gnäll, det var bara pappa som gnällde. Jag gnäll! Har du gnäll? Nej, okay. Lunis gnällde inte. Lunis har inte gnällt. Vad är det, en taggbuske? Ja, men fast det, alltså det, då man det är faktiskt ju skärligt. Ja, det är skärligt att gnälla då. Man får ju gnälla om man sitter fast i en taggbuske. Det får man faktiskt. Det gjorde ju pappa också. Ja. Ska vi åka och handla där?
Matti! Ja? Öppna dörren själv. Hade jag mössan på den här under hela tiden vi var i skogen? Ja. Jag glömde att ta bort den, jag märkte inte ens. Ja, herregud. Akta vi bilar och grejer här. Nej, men ser du, nu börjar det bli mörkt. Alltså, det här är tragiskt, det här är så tragiskt. Ja. Det är extra pris på pepparkakor här ifall du ska köpa. Ja. Varför blir det alltid så här? Du ska gå in. Kolla här. Du får backa och sen får du komma igen. Gå till mamma. Kom igen då, Lena. Kom nu då. Köp. In med dig. Kommer ni ihåg nu vad vi ska köpa? Nej. Isterband, potatis, soppa, fisk, ärtor. Då kan vi börja här vid frukten och grönsakerna och se om ni hittar ärtor. Ja. Men det är ju i frysen, ja. Du. Potatis. Ja, men vi kan faktiskt ha två potatis. Fast det här är till hasselback och grejer. Vi tar vanlig potatis. Lionel, vi ska inte ha den där potatisen. Lionel. Vi byter potatisen. Kaka. Så kollar vi efter ärtor. Ärtor är i frysen. Ja. Det tog jag som. Ja, morötter kan vara bra. Det tog jag. Ja, det är ni som sköter handlingen nu. Var det en bra idé med GoTo på vagnen, tror du? Nej. Kolla L! Kolla L! Kolla L! Kolla ett L! Ska vi ta potatis då så vi kommer vidare? Så vi blir färdiga innan affären stänger. Ett L! Vad händer nu? Där borta är potatis. Går du på knäna? Kok potatis. Vem vill lägga ner den här? Ja! Ge mig den! Då kan vi gå till pastan och se om någon av er hittar spaghetti. Niklas! Ja, det är inte spaghetti. Hur ser spaghetti ut? Bra, Dennis! Den! Den blir jättebra. Nej, vi behöver inte extra. Vet ni hur krossade tomater ser ut? Ja, det vet jag. Mm. Är det någon som hittar krossade tomater? Krossade tomater. Är det här inte krossade? Nej, det är chilisås. Är det här inte? Nej, det är ketchup. Det är massa tomater. Ja, det är mycket. Det hade varit logiskt om det vore här. Jag håller med, men de är inte här. Jag såg när du slog honom. Det var en knytnäve i ansiktet. Ja, nu tar ni varannan sak och så säger du verkligen förlåt. Ser du krossade tomater någonstans här? Nej. Kolla lite runt. En krossad tomatburk. Ja, en till dig. Så. Ska vi ha majonnäs till den kalla såsen? Ja. Då tar du den. En, två, tre, fyra. Ja, så nästa är din nu. Nästa sak är miljoner. Men gör aldrig ris. Du vill ha ris? Här har vi potatis och broccolisoppa. Potatis också? Ja. Det kan inte vara potatis. Ja, fast det är bara den som finns. Om du inte ska koka egen broccolisoppa. Nu går vi. Morotte. Men då får du byta någonting med Lunabell, vet du. Vill ni ha lite nudlar? Ja. Kan du ta tre? Starka vill vi ha. Ja, det kan inte finnas. Det är något annat märke. Det här var bara tre smaker. Det var bullens korv. Men pappa har korvförbud hemma. Jag får inte koka någon korv. Mamma har bebis i magen så hon klarar inte av den lukten.
Så pappa får inte tyvärr köpa någon kvar. Vi går vidare åt det hållet. Jag har ingenting, utan så händer ju. Slog du dig? Gick det bra? Nej. Nej. Det gick inte bra. Så. Du har väldigt mycket vagnar nu. Går. Nej. Då blir det problematiskt. Då får du stanna här. Nej. Nej. Men ska du... Nej, jag kan verkligen inte bära dig. Det vet du. Ska jag dra den eller ska du dra den? Men då måste du ju gå till pappa, för den vagnen är ju där borta. Du kan inte sitta i den här och jag kan inte bära dig. Okay? Jag tycker faktiskt ni har varit jätteduktiga. Först i förra videon så gjorde vi matlista och ni var med och hjälpte till. Sedan så har vi plockat upp skräp i naturen och nu har vi handlat maten till matlistan som ni valde. Ja, aj. Oj, vad hände? Jag vill ta bort handen. Men ja, då säger vi hej då för idag, så syns vi snart igen. Ska vi se hej då till tittarna? Hej.